väldigt duktig. Ja, och hundar är väldigt välutbildade. De är otroligt bra grundtränade. Och K är ju, har ju kört länge nu. Trean där igen alltså. Ja, men den är svår. För du kommer ju från gungan, du ska satsa. Och där kommer det till det. Riktigt fint in i tunneln. Över. Snyggt sprunget där, Cecilia. Får en jättefin linje. Trycker på A1. Skick tunnel, tunnel. Nu ska vi se då. Nu då? Nu, ja, så. Titta. Jättefint. Så fint. Det är ju alltså så noga att stå kvar den där millisekunden så att de hinner läsa slalom. Men det är inte lätt alltså. Nej. Och sista linjen, hon ligger före. Kolla, oj, vilket långt hopp hon fick. Kolla vad fint de gör det. Jättefint. Det är så kul att